vi hade främmat det kanske 20 år sedan. Han tog min jacka med gubbe. Det som händer i Rabel stannar inte i Rabel. Det stannar på YouTube. Ja, skit i jag skitsprallar lite igen. Nej. Aj, mitt huvud! Ja, det är som man sa. Men det är väl ingenting. Tjoförätarna och två fingrar i fittan. Nej, vad heter det? Sa du? Vad heter det, sa du? Ja, jag vet inte. Jag ska inte säga så ändå. Vad gör du? Ja. Inte det? Gubben, skul! Ja. Ska vi köra Vi ska till Halmstad nu. Ska vi köra nykterhetstestet? Ja, det är det jag får köra efter sen. 1. Det är väl ingenting. Ja, men du vet, jag håller på så det. Ja, dum. Nej, jag har inte du trampat med fot. Vi tar det sen. Lägg ut det på YouTube. Ja, är det Skule? Rocken kommer nu. Nu klär Gunnar på dig, Skule. Skule, han klär på dig nu. Det är din rockstol. Ja, men inte det. Jenny, de är inte kloka. Nej, så är klok. Verkligen inte han. Va? Ja. Är det din rock nu? Han tänker trilla bort. Va? Nej, jag har musen då. Ja, Martin, nu får ni komma. Ja, nu blir Mats här. Nu blir jag så här. Ja, ut med er. Ja. Nu ska jag ut